är ju ett projekt där vi försöker hitta boende på landsbygden. Ett ödehus eller ett hus som kanske inte används och matcha egentligen det med personer som vill flytta till Hylte. Vi flyttade hit för lite mer än ett år sedan, så att nu har man ju fått känna på det lite. Det som fick oss att bosätta oss här, det var ju att vi båda två tycker om att bo på landet, friheten och ja, vi är naturmänniskor. Jag gillar till exempel att jaga, skogen, vara ut med barnen, plocka svamp. Hallå, ja. Vi har ju valt till kommunen att satsa ganska mycket på att faktiskt möjliggöra för att man ska kunna bo på olika platser runt om i Hylte kommun. Och bland annat så har vi ju vår satsning Lev din dröm som vi ska fortsätta utveckla just för att få nya medborgare till kommunen men också för att landsbygden ska leva upp. Jag tycker det är väldigt bra här ändå. Det är ett litet samhälle, lite mindre kommun. Det är nära till folk och kompisar och allting. Men sen är det inte så långt in till en liten större stad heller. Det är bättre att bo lite billigare kanske och kunna köra in till Halmstad till exempel. Mm. Det är ju mer bara vanan och känna att man har lite längre att köra. 10 minuter. Mm. Hallå. Mm. Nej, jag skojar. Ni skulle mycket väl kunna köpa en tomt någon annanstans och bygga ett nytt hus. Varför valde ni liksom att köpa ett ödehus? Ja, det är mest för att vi gillar gammal stil kan man säga. Det är lite trevligare med öppna så här kakelugnar och vedspisar som det är detta huset då. Det är billigare för mig att renovera ett äldre hus. Bygger du ett nytt så får du räkna 4 miljoner. Ja, jag jobbar som snickare då. Och jag jobbar inom hemtjänsten i Unnaryd. Jag har alltid jobbat inom industrin, men föll ganska direkt för det. Men det finns ju ändå många som säger så här, men kan man verkligen bo så långt ut på landet? Vad tänker ni kring det? Nej, men vi känner lugnet. Det här bara av att kunna gå ut och sätta sig och bara njuta och lyssna av naturens ljud och inte känna att det liksom kommer folk och kör förbi hela tiden. Vi älskar det här tysta, lugna och bara vara. Det finns många vackra hus ute i skogarna som är helt obebodda. Så som verkligen har potential, som man verkligen kan göra ett sitt drömhus så som vi gör. Helt perfekt.